Den nya omdömesboken på Canvas har en del funktioner som har efterfrågats av många och som säkert ännu fler kan ha nytta av. Först och främst, något som många har frågat efter är möjligheten att välja hur du vill visa studentnamnen. Och nu finns det äntligen. Du kan välja att visa som efternamn, förnamn. Och i min kurs blev jag ju inte speciellt mycket lyckligare av det här, men det ser säkert bättre ut hos dig. En annan sak du kan välja är att du kan gå in i en uppgifts och välja att du vill sortera den efter vilket omdöme studenterna har fått. På det här viset till exempel. Många av de gamla funktionerna finns kvar, till exempel möjligheten att ladda hem alla inlämningar direkt från omdömesboken. Eller att ställa in den som en tyst uppgift, det vill säga att studenterna inte kan se den bedömning du lägger in förrän du har avtystat uppgiften igen. Meddela studenter som finns också kvar och här har du alltså möjlighet att efter olika kriterier välja att skicka meddelanden till just de studenterna som stämmer för det kriteriet. Till exempel de som inte har lämnat in eller de som har fått en lägre poäng än ett visst tal. Något som faktiskt saknas är länk till Speedgrader som fanns i den gamla omdömesboken. Men det är inte värre än att du klickar på rubriken för uppgiften. Då kommer du direkt till den uppgiften och kan välja Speedgrader för att gå in och bedöma. Liksom förut kan du lägga in bedömningarna direkt i omdömesboken vid uppgifter som är speciellt lättbedömda. Det är bara att klicka och välja bedömningen. Det finns också möjlighet att välja att visa sidopanelen. Så får du lite mer möjligheter. Du kan lägga in omdömet här och du kan också skriva en kommentar. Eller kan du välja att gå direkt till Speedgrader för just den studenten. Om det är en alldeles särskilt enkel bedömning så finns det ett specialtrick som jag gärna vill visa dig. Här har jag en närvaro och det var så att alla utom Hanna var där. Och då gör jag så att jag går in och skriver 0 på Hanna för hon var inte där. Och sen går jag högst upp och så väljer jag ställ in förinställt omdöme. Och så skriver jag att alla andra studenter ska ha 1 poäng. Och klickar på förinställ. Och tada, så var den färdig. Har du lagt märke till att Ingvars inlämning är blåmarkerad? Det betyder att han lämnade in för sent. Och om jag klickar och väljer Visa sidopanel så kan jag faktiskt se exakt hur mycket för sent han lämnade in. Min personliga favorit är möjligheten att filtrera. Du väljer själv vilka filter du vill ha genom att gå in under Visa och filter och aktivera de filter som finns. Och jag har valt bägge två. Just nu har jag valt att filtrera efter modul, så nu ser jag bara de uppgifter som hör till min modul som heter moment 1 och jag kan välja här att jag vill se en annan modul. Men jag har också valt att jag ska kunna filtrera efter bedömningsgrupper. Och bedömningsgrupper, det är alltså ett sätt att gruppera olika uppgifter med varandra för att jag till exempel ska kunna hantera dem som en grupp så här. Det här har du kanske inte jobbat med förut, men du hittar det om du klickar på menyn och väljer uppgifter. Och sen i uppgifter klicka på plusgrupp. Då kan du lägga till nya bedömningsgrupper. Och sen är det helt enkelt bara att dra uppgifterna mellan de här grupperna för att gruppera dem med varandra. Det går att gruppera uppgifter av samma typ. Och det skulle också kunna vara helt möjligt att i en kurs lägga in grupper för uppgifter som ska bedömas av en viss lärare. Så att just den läraren bara kan gå till omdömen och välja att se sin egen grupp av uppgifter. Den sista grejen jag vill visa fanns faktiskt med i den gamla omdömesboken också, men jag tyckte det var mer undangömt där. Om du går till omdömesbok och väljer historik för omdömesbok så ser du exakt när och hur och av vem olika uppgifter har bedömts. Och här finns också filter och det är bara att skriva någonting i de här rutorna för att söka. Och sen välja att klicka på filter. Så kan jag se historiken för en viss uppgift. Vem som bedömt och när det har bedömts.